Välkomna till en ny vlogg. Vad det är mycket skit på... Skit på linsen. Jag har precis vaknat. Klockan är 2:30. Jag snorsat sen klockan 1. Jag tänkte att vi ska göra lite typ mini-spa. Nu när jag vaknat, för... jag behöver tvätta håret och jag har tänkt att jag ska ha i lite exfoliering i hårbotten. Och sen samtidigt typ lägga i en hårinpackning som får sitta typ i en timme. Så får jag väl äta frukost under tiden eller någonting. Men jag måste få håret tvättat idag i alla fall. Alltså jag hade kunnat sova i typ 5 timmar till. Jag är jättetrött. Take my hand and walk beside. Sen exfoliering till hårbotten som jag använder kommer från The Ordinary Glycolic Acid 7% Toning Solution. Den här ska vi bara använda om man till exempel har problem med mjäll. Och om man exempelvis vill ha mer volym i håret så ska det här också hjälpa bra. Jag vet inte helt om ni kan säga detta, men jag har ju lite så här rött i håret här. Och där kommer jag lägga i Maria Nilas silver shot för att försöka neutralisera det gulröda lite. Jag tänkte inte lägga den i hela håret, men jag tror jag gör den då. Jag tror det är lika bra. Och sen så kör jag en random inpackning som jag hittat, som alldeles strax är slut. Och bara slänger i resten av håret. Jag orkar inte duscha eller schamponera håret. Lägger i en mask. Vänta. Så jag tar masken nu. Tada! Kan vi slänga den? Nu får det faktiskt bli lite frukost. Jag har inte ätit på ett dygn, typ. Jag mår skit. When you look at me this way, I find it hard to not give in. Nu är det äntligen dags att hoppa in i duschen. Tvätta av detta. Klockan är nu 4:45. Sen har fortfarande inte kommit hem. Så jag antar att han jobbar över. Släng in den här tvätten. Som jag inte har vikt och lagt in än. Och jag behöver starta en ny maskin. Alltså, jag gör inget annat åt tvättar. Det känns som det är det alltså, enda jag håller på om dagarna. Och sen vissa veckor så liksom så här. Skit, det är ju tvätta. Men då är det så mycket tvätt. Hej, vem är du? Nej, stå inte på mina nya skor! Varför ligger de mitt i gången? Jag såg dem ju inte ens. Kolla mina nya skor. Jag har köpt. Vad dumma spinn! Jag köpte Birkenstock. För jag älskar sandaler. Ställer de där så ser vi inte trampa på dem. Jag har fortsatt upp och skrev att jag har fått skippa mina raster på innan här. Och så då att vi lyssnade på den här låten så var det så många fredagar när jag var liten. Okay. Och spelade upp fredagar. Och hatade mitt liv. Som nu då? Precis som nu. Fast nu kan jag inte dricka öl eller sprit när jag spelar upp det. Mm. Vad gör du? Vad runknar du? Sebastian 24 runknar i duschen. Det här måste bli fast.
trappan. Sebbe! Men jag ser inte upp och jag har inte lyst att komma i. Har du gjort någonting med lampan? Va? Har du gjort någonting med lampan? Jag har inte vad du säger. Vad säger du? Inget. Vad sa du? Fucking döva jävel. Nej, det är lite som musik. Din jävla kul, kan du komma hit? Har du gjort någonting med lampan? Vilken lampa? I fönstret. Jag har inte slått lampan i den fönstret. Den funkar inte längre. Nej, men det är två lampor. Man behöver byta sådana. Men den är ju typ ny. Vadå, hur ny? Alltså, ja, typ 2 månader kanske. Så du bytte den? Ja. Ja, då kanske den inte fungerar, lampan då. Fan. Jag fick ta på mina glasögon för att jag ser ingenting. Alltså min syn har verkligen... Den här veckan så har jag... Jag har gjort cellprov. Ja, det är typ det. Det är väl det som... Det som har hänt som är utöver det vanliga. Du, Tova? Ja? Oj, vaj! Vad är det? Vad? Jag har inte pratat, men du har skrivit mig. Ja, okej, hejdå. Har ni gjort någonting kul den här veckan? Eller har det varit en skitvecka? Eller har det varit en vanlig vecka? Nu behöver jag redigera lite. Den senaste tiden så har jag spelat in ganska mycket videos som inte har varit vloggar. Så jag har en del att redigera. Jag ska fixa mitt hår. Sen jag har de här små lockarna här framme. Jag tänker att jag ska föna håret för att det är blött. Sen så ska jag göra så här med, vad heter det? Morgonrocksbandet. Så att jag får lockigt hår till imorgon. Det har jag tänkt. Men först måste jag bli färdig med den här videon och ladda upp den. Jag tänker att jag är färdig inom 2 timmar. Videon är äntligen klar. Jag har så ont i ryggen. Alltså jag får jätteont i ryggen när jag sitter här i datorn. Jag försöker liksom sitta bra och typ rakt i ryggen, men det hjälper inte. Nu ska jag bara exportera denna. Och så ska jag ladda upp den. Så att det är gjort. Så under tiden så tänker jag att jag ska fixa min hudvård. Så får vi se om den är färdig tills dess. Och sen så måste jag fixa mitt hår också. Som jag sa. Innan jag går och lägger mig klockan. Innan jag går och lägger mig. Innan jag går och lägger mig. Klockan är 10. Hade behövt försöka somna lite tidigare idag. För att jag behöver ändå gå upp lite tidigare imorgon. Jag måste fixa mig. Och vi ska till mina föräldrar. Och äta middag. För att min fader fyller år. Men innan dess så ska vi ta bilder. Det kan ju ta lite tid. Jag gjorde faktiskt på ett nytt sätt idag när jag gjorde det här med håret. Jag väck bandet dubbelt så att det blir lite tjockare, så att lockarna kanske blir lite större. Sen så brukar jag alltid typ knyta ihop dem, men nu har jag satt dem med en klämma, så jag hoppas att det håller sig hela natten. Annars får jag bara styla det imorgon. Alltså det här är ett jätteenkelt sätt att få lockar. Jag brukar bara ha håret helt torrt innan, det är därför jag förnar det. För att annars får jag jättemycket problem med min hårbotten. Och mitt hår torkar aldrig. Och sen så brukar jag ha i lite saltvattenspray. Så att jag får lite mer textur på håret. För att då håller lockarna längre. Och så har jag det så här. Och så blir det jättefina lockar. Superenkelt. Det enda är att det är ganska obekvämt att sova med det här på huvudet.
Alltså jag är inte typ trött. Jag har så jävla otur för att jag beställde sömntabletter. Men de har inte kommit än. De skickades idag och jag köpte dem förra veckan. Lite irriterande. För att jag hade behövt dem så att jag hade kunnat somna. För jag tror inte jag kommer att kunna somna tidigt idag. För att jag är ganska så pigg. Mm. Vi får se hur det går. Vi ses imorgon. Jag har gjort färskpressad apelsinjuice. Så jäkla gott. I watch you as you dry. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Vi ska köra iväg. Vi ska köpa lite frukost som vi ska äta som en liten picknick innan vi ska köra. Vi tänkte köpa på något fik, men de hade stängt idag. Så det får typ bli maxi. Här är min outfit. Linne. Jeans. Nya pukes. Japp, nya skorna. Du tänkte säga pukes. De är så snygga. Älskar. Vi köpte någon wrap. Macka. Puku. Frappino. Du kan gärna säga vad det är för någonting. Frukost. Ja, men. Salami och brie. Ja, och vad var det i din då? Mozzarella. Ja, och? Tomat. Ja. Frappino sa jag. Frappuccino sa du ju. Jaha. Ja, och vad är det här då? Puku. Det är en sån som du är. Ska vi äta här framför Pålbergs slott? And I can't help but feeling just loving. Vi har varit uppe och kissat. Bajsat. Och bajsat. Mm. Nu ska vi köra presenten. Aj, för fan. Kör runt. Ja, jag kör upp och så får du springa och hämta den. Ja, det är schysst. Vi ska till Trelleborg nu. Vi glömde nästan presenten alltså. Vad snabbt alla kör en V80. Ja, men det brukar vara bråttom. Nu ska jag önska slätorna. Snabba brills! Just died in your arms tonight. Är du med? Ja. Vi gjorde tårtfarning. Ja. Yes. This is now here. An ananas. Får du med det? Mm. Nej. Nej. För jag... Mm. Ja. Miss. Fan, för jag hade ni tårta då ju. Mm. Mm. Jag har inga trapp till. Titta. Jag måste ta ut mina linser. Alltså, ser ni hur stora de här är? Alltså, de är typ större än hela mitt öga. Och de typ så här har flyttat sig i ögat. Och så fort de har flyttat sig så har det typ blivit en luftbubbla. Så det har blivit helt suddigt och kliat som fan och varit skitsörigt. Alltså de är asstora. Så jag har inte tyckt om någon av linserna jag har provat ut. Jag har provat ut två sorter. Men de första var typ kändes inte bra. Och de här var alltså hemska. För just för att de är alltså med typ så här mycket större öga. Jag hade behövt redigera bilderna som vi tog innan idag. Se om det blir någonting till Instagram. Det har faktiskt varit väldigt fint väder. Oj, förlåt Selma! Gud, jag trampar på hennes svans. Förlåt. Det har faktiskt varit väldigt fint väder idag. Och det ser ut som att det blev fina bilder när vi fotade. Så att jag kan bli Instagram-kändis. Jag är jättetrött nu.
Jag måste också fixa med vloggen som jag låg igår för att det blir problem alltså, för att datorn stängde av sig. Så att, ja. Det blir bajs. Och så behöver jag göra en visningsbild bara. Så att det är färdigt också. Men jag tänker att jag kan göra det imorgon. Jag har ändå tid till det. Så jag har fullt med knutor i håret. Hej. Vad gör du? Luktar jag konstigt i håret? Hon känner så här dofter från andra katter. Luktar jag annan mise? Ja. Nej, men det får vara den här vloggen faktiskt. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Vi ses i nästa video på kanalen. Hejdå. Selma, jag tar upp mitt hår. Peace. I sat down by the ocean. Beside tears that I feel.